I tillfälle Thomas Espedal, och så var det så att jag hade utgitt en svensk författare som heter Ulf Peter Hallberg. Han har skrivit en bok som heter Flanörens blick, och den handlar också om att vandra, om att vara en flanör, om att resa runt i Europa. Och så var det en norsk agent som inte var Thomas' agent, men var agent för ett helt annat förlag. Och hon hade jag lärt att känna, och hon hade varit i Danmark med en av sina författare som jag hade utgitt. Och så sa hon till mig, du har utgitt Hallberg, du ska också utgitt Gå av Thomas Espedal. Det ska vara tillbaka i 2007, och jag utgav den här första utgaven av K. Och det var första gången Thomas Espedal blev översatt till ett annat språk. Så jag har känt Thomas i någon år, så jag vill ju säga, Thomas skriver ju gott. Det gör han ju i bok efter bok, och i den nya boken där skriver han till tider som änglarna synger. Och Thomas har ju fått ett stort publikum i Danmark. Jag har utgitt 7 böcker med honom, tror jag nog. Men Elsken, det är ju en bok om självmord, som i verkligheten är en bok om kärlek. Jag har haft ett projekt som har gått över 10 böcker, som startat med en biografi och som fortsatte med dagbok och med brev, hvor jag har undersökt vad de forskjellige genrene kan tillföra en roman. För exempel i den sista bok har jag fått en räcka anmälningar. Det hela går på att det här är det sant eller inte. Och skriver han som Miklis Hjort eller som Knøsgaard. Och så blir man så trött av att varför har man inte sett detta projekt, detta genreprojekt, hvor man undersöker vad en roman egentligen är. En roman är per definition en experimentell genre. Hvis någon av dere läser en bok från A till Å och det står roman och den sovnar för att det är underhåll eller gott, så är det ingen roman! Tusen böcker på hylla så står roman. Det är ju nedräktig och förolämpande för genre. En roman är en experimentell genre, och den ska vara en experimentell genre. För mitt välkomna så hade jag bestämt mig att min projekt måste sluta med personen här heter jag, och det är alltså jags död. Så det har varit spännande att se hur stor grad man kan utvidga ett jag till att bli en tredje person. Och begynnelsen är ju alltid viktig, för att det ger på en måte som att stämma en klang. Jag letar efter ett sted att dö. Han faller, reser sig, børster jord av klærne, ser opp på trærne, grønne blader og nåler, furu og gran stukket inn mellom bjørk og ask, noen steder osp, hjerteformete, vingeformete blader, som om trærne, de hare, oppreiste, ensomme trestammene, lett etter former i naturen som de kan etterligne, og noen ganger omfamne, som når et ekko hopper fra gren til gren, eller en fugl slår seg ned i en tretopp og synger ut for full hals. Morgenlys. Då fick jag den begynnelse som jag trengte, nämligen att jag kunde flera gånger skriva jag, och så omtala jag som han. Och någon gånger så utvinner det till vi, och någon gånger så skiftar vi kön och det blir hun. Och det är akkurat det som gör det spännande för mig. Vad är den identiteten? Den är ganska komplex och sammansatt. Lite senare i boken så står det att jag, huvudpersonen i boken, ville dö den gode død. Altså ikke den som kommer uventet, og ikke ulykken eller en sykdom. Ikke den død man skubber vekk og fornekter, men den død man går og møter fordi man velger den. Jeg ville dø mens han stadig hadde livskraft og var åndsfrisk. Han ville dø en dag han var tilfreds og hadde det godt.
Och han visste att det sista året ville bli annorledes än alla andra år. Så den här boken här, den handlar om att jag prövar att finna ett gott sted att dö. Men lyckas det? Det med döden, har många har spurt mig, varför är det så närt? Varför dör människor runt mig? Och jag hade bestämt mig för att jag skulle undersöka det temat grundigt. Och det ska jag försöka inrymma att jag tror de flesta, eller många har en gång i livet enten erfart att någon väldigt nära personer försvinner, och också någon gång att man själv har lyst till att försvinna. Det var det centrala i tanken om att beskriva sig. Att han visste nog att han var på ett tidpunkt i livet hvor han hade det gott och hvor han egentligen hade gjort det han skulle. Når man så tar, i stedet for å skive døden bort, og så sier jeg, det er noe som skiver, så bestemmer han seg for å si, ja, men jeg skal undersøke det i mitt liv, og i andres liv, og i naturen, og alt mulig. Og jo nærmere døden rykker, og jo nærmere den datoen har sagt, kommer, jo mer levende blir han, og jo mindre lyst har han til å dø. Selvfølgelig. Og så skal ikke jeg si hvordan det går. For så får jeg aldri solgt denne boken. Jeg, han tar til Frankrike og bor i et hus sammen med noen venner. Og da de skal hjem, så beslutter han seg for å vandre til Paris. Og så spør han om det er noen som blir med. Og nærmest til hans store fortryggelse, så er det en kvinne som melder seg. Og de begir seg ut på denne her vandring, som jo varer en ukes tid eller så. Og de tar inn, og de bor på det samme hotell, på det samme værelse, og sover i den samme seng, uten at de har noe mer med hinanden å gjøre. Og så en dag så når de til Paris, og det er en mer flott skildring av hvordan byen folder seg ut foran dem. Og der i Paris, der tar de inn og ser en utstilling. Og det er faktisk derfra bokens titel har sitt navn. Altså, boken heter jo Elsken. Og hva betyr det? Er det de elskende? Er det det å elske? Eller hva er det? Men de tar inn og ser noen fotografier av en fotograf som heter Van de Elsken. Og mens de går rundt der, så kommer de meget tæt på hinanden. Det er rigtigt det med elsken. For de som kender hans fotografier, så er jo det fotografier af mennesker, som har valgt helt andre liv. Så selvfølgelig de to mennesker, som går, de har jo, det ved jo alle, når man begynder at gå, så kommer jo man i kontakt med den andre mulighed. Nemlig at der findes et helt andet liv, hvor man ikke har sit eget hus, og man ikke har sin egen seng, og man ikke har sin egen børn, og man ikke har sin egen bil, og man ikke har sit eget fjernsyn, og man ikke har sit eget liv. Og så ser vi de her fotografier, som siger, at den mulighed findes. Og det var også det, som var spændende for mig. Vil han klare det? Altså, er det noget, som han vil kunne gennemføre? Og hun bliver jo gravid. Så alle de tingene, som han egentlig har ønsket i sin ensomhed, siger jo nu faktisk, han får en kæreste, hun bliver gravid, han skal blive ansvarlig for en familie. Skal det forandre hans afgørelse? Og denne gåtur bliver på en måde en slags pilgrimsrejse over de her store spørgsmål. Skal du dø? Skal du blive far? Skal du leve i et parforhold? Så alle de store spørgsmål på en måde. I en forholdsvis tynd bok.